Hej på er! Gustav Mandelmann här! Idag är det en väldigt speciell dag här på gården. Alla djuren går nämligen i väntans tider. Det är så nervöst! Vänta! Det är en get som behöver mig. Kom, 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 kom! Följ med, nu är det bråttom. Ja, under våra 26 år tillsammans har vi ju sett massvis med liv födas. Snart blir det påökningar! Stora som små. Och det är ju så härligt. Gustav! Ja? Äggen ska kläckas. Nej, det är sant! Äggen ska kläckas egentligen! Nej, men Gustav, Gustav, hitåt! Hitåt. Ja, hönorna har rymt igen! Nej, men Gustav, Gustav, här borta! Vad är det var sker? Här hos mig! Det ska födas här. Ska du föda? Ja, du ska föda. Sätt dig ner. Hur är det med verkarna? Andas. Men Gustav. Ja, det är lill Gustav. Nej, det är inte jag. Det är här. Här nej, uppe. Pippifågel. Ja. Ja. Men, det har ju inte kläckts ännu. Nej. Så vi måste ju ruva. Ja, nu ska vi gå och ruva. Ibland måste man hjälpa djuren på traven. En hjälpande hand. Nu är det min tur. Jag vill också ruva. Ta det bara lugnt. Nu är det min tur att ruva. Nu kör vi. Oj då. Men Gustav. Jag visste inte att jag hade hål i byxorna. Nej, men res dig upp. Så, vi hjälps åt. Okej. Okay. Oj, där är den. Ja, där är den. Nu ruvar vi igen, Marci.